Du lyssnar till Lev skönare, en podcast med Johan Holmsäter och Mats Jansson, producerad av svenska Epoch Times. Välkommen till podden som vi kallar Lev skönare med Johan Holmsäter. Tack. Jag är Johans redaktör får man väl säga, men Johan, det är ju din podd. Ja, jag ser ju mer det här också, samtalet som... Att vi kommer att beskriva det här som hälsa vid mening. Alltså det är inte så mycket vi kommer att prata kolhydrater och sågspånslingor. Den här vanliga instrumentella delen. Utan kanske mer se både på djupet och lite gärna på bredden och alltihopa. Hur betraktar vi hälsa idag? Vad har det för värde i vår egen tillvaro? Och hur ska vi kunna se på det framåt i tiden? Med det som händer just nu i våran omvärld där vi talar så mycket om hållbarhet och allting annat. Och då tyckte vi att det var alldeles fantastiskt att få börja med dig, Claes. Som man känner sedan, ja faktiskt 50 år tillbaka. 50 år. Ja, och jag ryser nästan med tanken. Och när jag cyklade ifatt dig här för någon månad sedan när du kom fräsande över... Västerbron i din trehjuling och i den då din rullstol. Och så tänkte jag mig, jag såg aldrig någonstans, fan det där måste vara Claes, tänkte jag, trots att det var varmt. Men jag såg att det gick fort, så hade du en jacka på och så fick vi direkt kontakt. Och så din öppenhet, ja självklart måste vi ses. Och här sitter vi nu alltså. Och det tycker jag är spännande och hemskt kul. Men Claes, du och jag känner ju inte varandra sedan 50 år tillbaka. Ditt namn är ju bekant för mig och jag tror säkert många känner dig också. Men du kan väl berätta din historia lite grann? Ja, min historia är att jag utbildade mig till läkare och arbetade som narkosläkare på Karolinska sjukhuset. Då jag 1984, 31 maj... dök på för grunt vatten och krossade min sjätte halskota och blev förlamad ifrån axlarna och ner. Hur gammal var du då? Då var jag 31 år gammal. Och jag stod inför att gifta mig. Det skulle jag göra 2 veckor senare. Jag hade levt i synd med min Barbro. Och vi skulle gifta oss ute på Landsort där vi har sommarviste. Ja, det var liksom i början på livet. Och innan dess så hade jag ju ägnat mig mycket åt fysik och idrott. Jag gick 10 år hytteturer i Norge. Vilket jag fortfarande är det som jag saknar mest. Åkte mycket skidor. Sprang ett gäng Lidingölopp. Och där är det kul för där är liksom resultaten finns ju kvar forever. Så att folk som... Vad sprang du? 2:15. Oj, ja, bra. Det var ungefär vad jag också hade. Så att det kan jag bragga med om det skulle behövas. Att jag trots att jag inte satt still innan jag gjorde illa mig. Men sen efter det så fick jag utbilda mig till liksom ryggmärgsläkare. En neurolog och hade min träning i Perth, Western Australia. Där har jag varit en gång. Mm. Och det som var intressant med mitt Perth var ju att det råkade sammanfalla med America's Cup. Som jag har seglat hela mitt liv och kappseglat och mycket annat. Och bland annat seglat i Paralympics senare så var det ju faktiskt gefundenhetsfressen att få hänga där i drygt år. Och få vara med under hela sista gången som man seglade i R12. Man gjorde ju det i Newport i alla år, men där blev det då sista gången. Sen kom vi hem och så ville vi starta bättre ryggmärgsskadevård. Det ville inte regionen. De tyckte att det var bra som det var. Så då startade jag Spinalis, stiftelsen Spinalis. Men innan du berättar det, för jag har en vagt minne av att det var en nyhet det här att du dök på grönt vatten. Kom det i media på något vis? Eller? Nej, faktum är att min dykolycka var nog inte egentligen i media. Vi var ute ett gäng ifrån jobbet och hade badat bastu och skulle äta någon slags middag. Det var ju mitt i veckan. Men det var så här smällhet maj. Men ja, det finns hur mycket som helst att berätta om det så att säga, filosofiskt existentiella. Att jag dök, jag blev aldrig förlamad. Inte, alltså jag blev inte
unconscious, jag blev inte medvetslös, utan jag låg på botten i en minut och tänkte att det var ju skit att det skulle sluta så här, och så fick de upp mig till ytan och så fick de en helikopter och flög in till Karolinska. Men jag har ju pratat om det här liksom i 35 år. I olika, ja, såna, jag måste ha hört det någon gång. Alltså, såna här nattradiosändningar. Det finns mycket gamla P3-grejer från 80-tal som har ja, både på svenska och engelska har pratat om det här på olika tillfällen. Så du har berättat. Så du var där i ett år i Perth? Mm. Och då bestämde du dig för att du ville starta förlänga en brygga. Det viktigaste alla kategorier för den här gruppen, det är ju att bli en del av omvärlden. Mm. Att finnas till. Det spelar ingen roll om man är 3 år och vill bli sedd eller om, liksom, finnas i ett sammanhang. Mm. Och det gäller ju i allra högsta grad för den här gruppen också. Och om man inte har förstått det, då kan man börja i fel ände. Mm. Och bli somatiserad, eller som man somatiserar, man blir så fixerad vid liksom vad som inte fungerar med kroppen. Mm. Istället för att fundera kring vad som fungerar i kroppen och vad man kan göra. Och då är det så att det svåraste man har som läkare i patientkontakten, alla kategorier, det är det motivationssökande arbetet. Det finns ingen crash course på SU som heter How to Motivate Your Patient, utan då måste man på mottagningen ta fram trolltrumman. Mm. Man måste brinna för det man gör så att den patient man har framför sig förstår att det finns någonting annat i detta. Man måste vara besjälad av det för att kunna motivera en patient. Hade du det här perspektivet innan olyckan eller fick du det genom olyckan? Nej, jag tror att min personlighet har jag haft med mig hela mitt liv, men det är klart att den accentuerades i det att jag förstod hur viktigt det var med det motivationshöjande arbetet. Jag föreläser ju för alla läkarstudenter i Stockholm, Uppsala, i Norge, och talar om för studenterna som har 6 års utbildning att det absolut svåraste som de har att lära sig under 6 år, det är hur man motiverar en patient att komma vidare. Man kan skriva ut SJ-pallar med hjälpmedel och liksom ton med mediciner utan att det har någon effekt om man inte har med sig patienten i matchen. Kierkegaard pratar ju om det där, att om man inte kan sätta sig i den situation som ens motperson, då kan man heller inte göra det här pedagogiska arbetet på rätt sätt. Så att, och det är en lång sentens som man beskriver det här i. Och du är ju verkligen en sån person som kan den konsten, och det ser vi också på andra läkare som verkligen lyckas i sitt, att de är så besjälade, och många av oss som är så besjälade, vi kan ju också då se resultatet som det viktigaste, det vi sysslar med, än någonting annat, det vill säga vi får andra människor att växa och utvecklas, och det är ju så här för... Men det är väl där gränssnittet med dig kommer in lite grann i detta, hur bär man sig åt för att besjäla folk, och det kan vara tänkas att det är svårare 2023 än det var tidigare med tanke på att intresset för både idrott och paraidrott är mindre, och det är svårt att entusiasmera personer till detta. Bordtennisborden är färre, och det, är liksom, det krävs. Ska man träna så ska man helst ha en coach, och man ska ha alla de här gadgets som krävs. Men där har jag ju försökt vara instrumentell i att se vad finns det för idrott, eller vad finns det för fysisk aktivitet som man kan utföra och liksom slå två flugor i en smäll. Mm. Och jag har ju faktiskt introducerat segling till Paralympics. Ja, det kostade några liksom, tusentals timmar, och jag var med i Sydney första gången som det var en medaljsport 2000 var det är 23 år sedan. Ja. Och jag har också introducerat curling till paraidrotten. Nej. Ja. Och det berodde på att jag, min syster Katarina, som har spelat 2 VM-finaler, vi åkte hiss i Farsta i Idrottens hus med Hasse Lindström som var ordförande för, det hette Handikappidrottsförbundet. Mm. Och då letade IPC, International Paralympic Committee, efter en quote-unquote idrott som skulle kunna vara mix och som skulle kunna vara vinter. De har 2 vinteridrotter.
Och då tittade Hasse på Katja och sa, fan, du har ju spelat curling. Så hon åkte ut i Sumpan och funderade på hur vi skulle bära oss åt. Sen åkte vi till Kranz Montana i Schweiz. Fick med oss schweizarna, ett schweiziskt team, ett österrikiskt team och ett skotskt team. Och ordförande i det internationella curlingförbundet. Och under 4 dagar så skrev vi liksom urkund, stadgar, statuter, regler för hur man ska spela curling on ice. En tjej måste det vara minst i laget. Man spelar från hog istället för från tee. Och man kan ju inte sopa. Och sen långt senare så kom det att man ska segla, att man kan sätta en sten med stick också. Så det blir lite närmare shuffleboard liksom att man håller på, men ändå så är det. Men sen har ju curling verkligen racat när det gäller det. De spelar ju mixed, de spelar alltså integrerat med andra, vilket är häftigt. Och det var ju samma sak med seglingen, den här R-båten 2-4 som hette Minitol var först. Där är det ju öppna VM med 100 båtar och 25 stycken funktionsvarierade, som man ska säga om man är politiskt korrekt. Jag hatar den termen. Och då är det ju integrering på riktigt, för då är det hemipleker, alltså halvsidigt förlamade, paraplegiker, man är förlamad på underkroppen, tetraplegiker, man är förlamad i alla 4 extremiteter, man kan vara amputerad och så vidare, och då kan man i alla fall segla MS och you name it och gångar i samma. Men, så att det är kul. Mm. När jag har kommit ut till Spinales så slås jag utav den här friska atmosfären. Människor som är aktiva både i styrkegym, de får individuella behandlingar när jag har gått runt och de bor där. Att de lever ett vanligt liv på något sätt och med en oerhört frisk attityd och atmosfär runt omkring. Och där kan se och förstå hur kreativt man på något sätt också med alla de här olika aktiviteterna har försökt att bygga in det. Och det här kan jag tänka mig var inte någonting möjligtvis i Australien som fanns då på kanske på 80-talet, men som har spritt sig nu också ut där ni har blivit lite grann av en modell ute i världen. Och jag skulle säga det att när det gäller fysisk aktivitet så har det ju på något sätt rullat på de här games, alltså wheelchair games 48, då var det ju bågskytte och spjutkastning och gud vet vad, eller annat. Och så man funderar vad som funkar mer eller mindre bra. Det som var absolut mest utmärkande för den här Sir George Bedbrook, det var integrationen. Att ha ett jobb, att ha någonstans att finnas till och att inte bara vara på samhällets skuggsida. Så att inte leva ett mediokert liv, alltså att leva detta. Jag måste komma tillbaka till en grej. För att jag tänker på det mest euforiska som hände för mig. Det var när jag lärde mig åka sitski uppe i Åre i Rödkullen. Där Anders Olsson har kämpat år ut och år in. Och det gick inte så där på en gång, utan jag höll på där och harvade till på jullov och sportlov och påsklov och jullov och sportlov och påsklov. Och i Rödkullen fick jag åka till livstolpe 3 och på fredagen fick jag åka till livstolpe 4 kanske. Och hade en sån här tether med mig hela tiden, någon som höll i ramen på den här sitskin. Men det tog nästan 40 konsekutiva dagar innan jag lärde mig. Och när jag väl hade lärt mig det en tisdag för mig där, då kunde jag inte fatta att jag inte hade lärt mig det tidigare. För det var ungefär som att lära sig cykla. Och då började den hultlinska eran. Jag fick heliskiing i present när jag fyllde 50. Och när jag låg där på sjukhuset på K, som någon hade sagt att jag skulle kört heliskiing, så hade ju det framstod som inte som det mest uppenbara när jag låg där helt utslagen, förlamad i armar och ben som jag var första veckan. Men, nu kommer jag till det. Sen har vi åkt skidor runt om på massa konstiga platser i världen. Och det har ju utvecklats i Frankrike, det har utvecklats på många ställen, men de här stora äggen, när man har en sån här chariot i Frankrike, en liten hjulburen ungefär som en liten slädel med hjul som man kan rulla på de här stora jätteäggen i Val Thorens till exempel. Och då måste jag väl säga det, att apropå den här morgan, för att kunna komma i en pistad, kanske inte svart, en röd pist, och liksom att bränna. Det är inte som när du och jag körde kulvarer i Tini 73. Det kommer vi ihåg.
Men att bränna, och då kommer man ner och då är man så jävla slut i armarna, det som man har kvar. Så man kan inte ta sig ur skidan. Man är helt död och lycklig. Och då, det är ju ganska intressant, vad konstituerar lycka? Och någonstans så är väl det här brytpunkten när man har tagit ut sig som fan. Det kan jag säga, liksom, även om man har seglat 8 timmar, sitter i den jävla båten och det blåser satan. Man kommer in, då är man också helt död. Och då är det ganska skönt att veta det. Att med pannben och lite idéer så kan man komma dit här. Och då mår man ju så otroligt mycket bättre. Sen ramlade jag och slog sönder en axel för 5 år sedan. Så jag satt i elrullstol i 3 månader och var helt, högeraxeln var helt slut. Och det hände inte i en double black diamond, utan det hände på transporten mellan Rökullen och Ullodalen. Jag vände mig om för att se var de andra var och föll 5 meter ner för kanten där. Nej. Röd orm ner där på den där. Satt. Oj. Och då så gick scenerna av och det fick bli med operationer och grejer. Och sen är du tillbaka så här. Alltså det, du är ju en, men det blir ingen mer skidor. Nej. Utan jag har sålt, jag gjorde en fantastisk skida med en kolfiberavgjutning. Men då är insatsen för hög. För nästa gång jag ramlar så är det mycket möjligt att jag förblir i elrullstol. Mm. Och förstår ju själva, liksom det gäller att ta hand om sig själv. Mm. Jag är ju nästan autonom, men jag åker ut i landet ensam med min båt och är där och hänger på helgen och klarar mig 24-7 när miljön är sån att jag kan ta mig runt. Men med en arm och elstol så går det till det. Men din pedagogik på Spinalis, är det så att om man har idrottat, varit fysiskt aktiv innan, så är det lättare att motivera en patient, eller? Absolut. Har man idrottat tidigare så har man ju ett lite annat mindset när det gäller detta. Sen kan man säga det att om man tillhör den här kategorin korkeksflegmatiker som tjuren Ferdinand och sitter under en korket och tar en halvpanna rödtjut, då kanske skillnaden före och efter är mindre. Liksom om man, då saknar man inte det på samma sätt. Och då kanske det är svårare att motivera. Det där skiljer sig ganska mycket från person till person. Men generellt sett så är det ju så att de flesta personer som drabbas av en sån här skada får ju börja på sån fruktansvärd låg nivå. Mm. Det handlar ju om att i månader träna sig på hur man kan ta en kaffekopp. Mm. Och när man första gången efter att ha tränat ett par timmar om dagen, 100 dagar, kan föra kaffekoppen till munnen, så är det en seger. Så man får ju mäta framgångarna med mikrometerskruv. Jag tycker att den frågan är hemskt intressant. Jag har ställt den till massor av företagsledare och i just sådana sammanhang när hela managementet sitter där. Grabbar och tjejer, vad anser ni är framgång i er personliga tillvaro? Och för dig tror jag att det är ganska enkelt att definiera det, och det har vi ju nästan hört redan här och nu. Men de blir så överraskade utav det här. Men du har ju levt in i det här att vara en del utav hela det sammanhanget. Se din egen roll och de uppgifter du ska kunna bemästra dem och ta ansvar för. Det som man kallar lite grann för begriplighet. Och som jag ser är en stor avsaknad utav många gånger ute i samhället. Och när man möter människor som behöver göra en förändring. Men också det här som du har sett med direkt. Alltså det meningsfulla. Hur kan jag utvecklas, hur kan jag utveckla andra, stimulera, motivera och alltihopa. Och även få någon form av hanterbarhet så att det kan vara med och påverka och ha inflytande. Alltså, du är ju verkligen ett credo av det man talar om sense of coherence i det. Men jag tror också, jag brukar själv lägga till en del eftersom jag har gjort mycket undersökningar där och så, det är att se, vad kan man få stöd? Och du har ju sökt och förstått det med en gång att stöd i olika avseenden är viktigt och man kan hantera det från hustrun Barbro och arbetskollegor och goda vänner och vetenskap och allt vad det nu än kan vara för någonting. Och jag tror att just de här 4 sakerna är ju, det är grunden för att kunna
arbeta rätt med hälsa och utveckla den med de här instrumentella hjälpmedlen som ligger där utanför, istället för att se att kanske det är de som är huvudorsaken. Mm. Hur skulle du definiera hälsa? Hälsa? Mm. Ja, frånvaro av sjukdom är liksom den enklaste definitionen i detta. Men jag tror att det är viktigt att man inkluderar den mentala delen i detta. Mm. Det var så här att när, om man mår dåligt, den är kanske mest uttalad med den finlandssvenska varianten. Jag behöver inte uttala det här nu, men däremot är det så här, man mår dåligt därför man har brutit ryggen. Eller nacken, så ligger man på en sjuksal och när ronden kommer så ligger Olle 23 år som har vurpat med sin motorcykel och hulkar lite och gråter. Och då tycker den orutinerade unga läkarkollegan att det är synd att Olle ska ligga där och hulka. Och därför så skriver den orutinerade läkaren ut uppåtschack, det vill säga SSRI-preparat, Prozac, Cipramil, lyckopiller. Och det är en jättebra medicin som forskades fram i Göteborg för 40 år sedan och utav Axel Karlsson. Och det är en jättebra medicin om man är deprimerad. Men Olle är inte deprimerad, utan Olle är ledsen. Mm. Och är man ledsen så är det en helt adekvat reaktion att man gråter. Och vi är för dåliga på att gråta i Sverige. Vi är för dåliga på att ge uttryck för vår sorg. Exercise your grief, liksom att få ur sig sorgen. Och då är det så att för att sorgen måste genomlevas, det är också Kierkegaards kör, att man måste liksom leva igenom sorgen för att kunna komma ut på andra sidan. En familj som drabbas av en ryggmärgsskada får omgående ett sorgflor över huset eller lägenheten eller livet. Mm. Men för varje dag som går så glesnar maskerna i det här sorgfloret. Om däremot Olle efter 3-4 månader fortfarande ligger och hulkar, då kan man hjälpa honom på traven genom att bryta en reaktiv depression. Men jag får ju gå och tala om för folk att de får stryka i journalen, det står Olle företer alla tecken på en reaktiv depression, vilket inte alls är fallet. Allt nog så fick det mig och Rickard Levi att introducera filosofi i vården för 15 år sedan. Mm. Jag var med och startade Svenska sällskapet för filosofisk praxis. Och vi hade vår guru i en amerikansk filosof som heter Lou Marinoff som finns i New York. Och han skrev nämligen Plato not Prozac. Och den finns på svenska också, Platon inte Prozac. Och det handlar om att försöka intressera filosofin, för att filosofin tar sitt ursprung i någonting som är friskt. Medan psykiatrin och psykologin tar sitt ursprung i någonting som är sjukt. Någonting som är sjukt som man går in för att försöka, så att säga, definiera. Medan filosofin har vänt på kuttingen lite grann och försökt att komma in till Olle som gråter för att han är ledsen och för att han har sån grym kaos i huvudet efter att han har krossat sin sjätte halskota och vet inte hur livet ska ta sig ut. Så det finns 100 kraftvektorer från den här karn. Och om man då kan hjälpa honom ungefär som en mental barnmorska att komma in och få ur sig de kraftvektorer som kanske är viktigast och strunta i resten, då kan man göra nytta. Så vi hade Lou Marinoff här i 2 veckor för 12 år sedan, körde kurs för 22 personer på jobbet varje torsdag eftermiddag, och så kom han tillbaks på vårkanten och hade examination så att man skulle bli certified practitioner, philosophical practitioner. Och då kommer vi in på det som vi berörde en gång tidigare, att läkeriet och det som vi ägnar oss åt, hälsa, måste bli mer uppmärksam mot det som vi kallar för salatogenes, som de flesta personer aldrig hört talas om. Säg det ordet igen. Ja, jag ska säga, återkommer det. För det är så här nämligen att alla vet vad patologi och patogenes är, eller de flesta förstår att patos sjukdom, och det patogenes betyder sjukdomens ursprung. Vad är patogenesen för levercancer, ökar, alltså, eller lungcancer, rökning, alkoholmissbruk? Och medan salatogenes,
det friskas ursprung. Vad är upprinnelsen och vad är kärnan? Vad är ursprunget till hälsa? Och om läkarstudenter går 6 år på Karolinska institutet, 12 terminer, så ägnas det kanske en timme hos Salatyrnias tidigare. Eller nu kanske det ägnas 10 timmar. Jag har tjatat om det i 20 år. Och långsamt så börjar det så att säga... Det sedimenterar in mer att man också måste försöka ta hänsyn till vad konstituerar hälsa, vad utmärker hälsa, hur fångar man upp det som ger upphov till hälsa. Och då är det ju extremt viktigt att förstå kopplingen mellan själen och kroppen, psyket och somat i detta. Och gör man inte det så har man igen liksom missat the point, va? Och det är därför som det är så extremt viktigt med attribut som folk inte förstår, nämligen gestaltning. Hur kommer det sig att, jag menar, hur kommer det sig att hav och fjäll och miljöer som låga horisonter många gånger upplevs som befriande och kan kännas som hälsobefrämjande? Och det är kanske inte så konstigt att det är så. Det finns ju många teorier kring detta egentligen. Men en sjuksal ser 99,9% ut med, det är liksom kräkfärgade gardiner, det är gråbrungruna linoleumgolv. Det finns liksom ingen gestaltning, det finns inga bilder, det finns inte någonting. Det bara lyser ur taket och en sänglampa. Mm. Och man har liksom inte riktigt förstått detta. Vi ville verkligen göra make a difference. Vi har inte kommit i mål med det. Antroposoferna i hjärna har ju kommit en bit på väg. Sen är det väldigt mycket hokus pokus där som jag kanske inte köper rätt av. Va? Men idén med den här rytmiken och färgerna, de här ockrafärgerna som faktiskt är ganska fina. De hade ju ett avtal tidigare med regionen för rehab. Och min fru som opererades för bröstcancer var där i 3 veckor och tyckte det var fantastiskt. Det var bra mat och det var fina lokaler och mycket annat. Och då, eftersom de förstod att hon var doktor, så höll de inne med en del av den här, du vet, homeopatmedicinsköret och hela det här kittet. De förstod att hon inte riktigt var mottaglig för det. Med detta sagt, gestaltningen är viktig för hälsan. Och den försummas ofta. Samtalet har en stor del i detta, och det kanske är underskattat hur viktigt det är att ändå försöka i samtal fånga upp det. Och fördel med vår filosofiutbildning var att alla personalkategorier fick ta del av den. Arbetsterapeuter, fysioterapeuter, kuratorer, sjuksköterskor, doktorer och så vidare. Och det betyder det att denna Olle som en torsdag förmiddag skulle sitta och träna handledsextension för att han behövde göra det, började grina 9:15 en förmiddag. Och i 99 fall tidigare så har då arbetsterapeuten Lisa sagt att jag förstår att du är ledsen, så att liksom vi bryter nu, så får du gå tillbaka till ditt rum. För du ska ju träffa psykologen på fredag och kurator på torsdag, och vi har ju psykiatriker som kommer varannan onsdag, bla bla. Men nu, eftersom Lisa har gått den här kursen i praktisk filosofi, så slutar de med handledsextension och så tar de med sig Olle till fiket och tar en latte med honom istället och börjar där. För att när det gäller den existentiella krisen eller reaktionen, kris och utveckling, Johan Kullberg kom ut 72, ja, kom ihåg. Så gäller det att försöka fånga det här i sin linda. Det har ju mycket större framgångsutfall om du fångar Olle precis när det här kommer, och om du har tillräckligt mycket kunskap då för att kunna med enkla, lite filosofiska knep veckla ut honom och plocka ut den här kraftvektorn då, än att rummet kapsla in och så tror att man ska kunna knäppa upp det om 4 dagar med psykologen. Så att det där är ju väldigt, väldigt bra. Samma Olle ringer ju på natten sen 3 på klockan. Och då finns det 4 saker han kan ringa för. Det är för kallt, det är för varmt, han är törstig eller kissnödig. Det är liksom de 4 grejer som finns. Men han ringer inte alls för någon av de här 4 grejerna. Han ringer för att det är vargtimmen. Och då kommer den här ångesten smygande. Och eftersom nattsyran Britta fattar det, så
tände hon istället ett modernt ljus med batteri genom att sätta på on under, och så sitter hon på sängkanten och kanske tar Olles hand. Och behöver inte säga så mycket, men börjar där när Lisa började och veckla ut igen någon ny kraftvektor på natten. Tyvärr är det här ju lite grann i teorin, för att de här 22 som vi utbildade en gång i världen har ju delvis gått vidare. Men det här konceptet är ett framgångskoncept, och det är så man behöver tänka. Och mycket personal som är erfaren, de har ju förstått det här kanske utan att gå kurs med Lou Marinoff. Det finns en massa undersköterskor som jobbar i vården som har förstått det, men sen finns det många som inte har förstått det. Men själva systemet håller emot, så att säga. Ja, men systemet håller emot för att de byter ut sjuksköterskor mot konsulter från Boston Consulting Group, eftersom rehabstation numera ägs av Aleris, som ägs av Triton, som är ett riskkapitalbolag där folk sitter i Luxemburg och London. Och de är mer intresserade av vad som kommer ut på nedersta raden. Och därför så får de här controllers börja skruva på. Ska en sjukgymnastiktimme vara 50 minuter eller räcker med att den är 47? Mm. Det är, alltså man har en hemskt instrumentell syn på alltihopa. Ja. När en gång till så råkade jag ju starta en folkrörelse 1978. Men månaderna innan så satt jag mig ner i en segelbåt och seglade runt Sverige. Och då skrev jag filosofin. Och då skrev jag ju att i korthet att det var viktigt att skapa sociala kontaktytor människor emellan. Och medlet vi skulle använda, det var egentligen att bereda alla möjligheten till rörelseglädje, just för att människor skulle kunna utveckla de här kontaktytorna och dessutom få en växande självkänsla, självförtroende och självinsikt och så vidare. Och jag tror att om man har precis det du beskriver, det här i botten, det är ungefär som en familj som, där barnen får växa upp, där det finns en familjefilosofi redan från första början, och saknas den, ja, då ser vi ju kanske otryggheten eller vad det nu än kan vara, eller det som vi ser idag tyvärr ute i samhället. Och jag tror att man alldeles för lite har tittat på de här existentiella frågorna som vad filosofin är. Som vi kanske kan se i fantastiska familjeföretag som kan lyfta kulturen. Mm. För det är ju frågan om att, som kultur betyder, att odla jorden, odla våra värderingar, vår inställning till saker och ting. Och jag tror ju att när jag ser en sån här fantastisk verksamhet som Spinali, så alltså ni har ju lagt någonting i grund och botten och fått det här att växa, och som man gärna skulle vilja se att man i annan utbildning och liknande, oavsett det gäller för lärare eller för vårdpersonal och så vidare, alltid ska ha filosofin i botten. Och det var ju som när jag läste Frankl en gång i tiden, så sa han det att allt meningsfullt, det kommer genom lidande, sa han. Och jag kan ju se det från, som maskrosbarn genom min egen uppväxttid också. Det var rätt mycket lidande faktiskt. Mm. Och genom lidandet så måste man ju också, du är ju verkligen ett sånt exempel på det, så utvecklas någonting nytt. För att det där friska synsättet finns, och attityden och värderingarna till det. Det är så spännande och så berörande att lyssna på det, och så klokt. Det här var någonting fantastiskt. Ja, men det är bra, ja. Det är helt rätt. Det, menar, det var ju verkligen fångat upp där, som du säger, folkrörelse 78, alla människor som har fått ta till sig detta. Och då kan man ju ställa frågan mot slutet utav den här podcasten, liksom, vad händer härnäst 2023? Hur får vi folkflertalet att anamma detta? Mm. Hur skulle man kunna skruva för att få till ett varande som innehöll mer utav det här att ta hand om sig själv och ta hand om andra på ett bra sätt, utan att det blev så instrumentellt som du sa? Ja, just det. Det är spännande. Och utan att man skulle behöva gå igenom något dramatiskt först kanske? Ja, man kanske inte, jag tror att det är så här, jag tror inte att man behöver ha haft cancer för att vara en bra cancerläkare. Däremot så tror jag att om man är ryggmärgsskadeläkare så finns det en massa fördelar med att själv sitta i stol. Mm. För det finns så mycket som man kan identifiera sig med och relatera till i detta.
Men jag tänker allmänt uppfostran från start. Från start, ja. Att ha det här filosofiska synsättet med sig från början. Och inte behöva ett lidande, ett svårt lidande för att komma på det. Nej, jag tror inte man behöver ha det där. Man tror inte man behöver genomlida lidandet. Det är ju så att av alla barn som växer upp så är det så att 80% kommer att fixa det. Mm. Oaktat maskros eller inte maskros och vad de är med. Det är de här 20%, en femtedel. Mm. Det är de som behöver lite guidance för att inte skjuta en person om dagen som de gör i Sverige nu när de är tonåringar. Och då måste man ta höjd för det. Och jag vet inte vad receptet är, men jag tycker det är skrämmande och tråkigt. Vi har ju fått många ryggmärgsskadade, skottskadade nu. Det har ökat dramatiskt. Oj. Nej, jag tror att det finns ett ord som är övertrumf för allting. Det är begreppet kärlek. Mm. Mm. Och det är ju bristen på den empatin och alltihopa som man på något sätt kan sätta rötterna i från första början. Och jag har ju försökt att beskriva det ibland i min bok, själv med biografin. Med friskvårdsrebellen hade jag inte haft en sån mor trots att... Den fick jag av dig på Gotlands bok. Ja, just det. Hon försökte alltid ta livet av sig och jag hittade henne och så vidare och kastades in på olika barnhem och sånt där. Men då har man ju några rötter tillbaka oavsett hur jävligt det såg ut runt omkring och flera år utan att man visste var föräldrarna fanns och så vidare. Så att jag tror att det är viktigt att ha blivit insmörjd med lite kärlek i botten där i början. Det tror jag, absolut. Och sen är det frågan om hur förebygger vi det för alla de här barnen och så vidare. Och inte minst kanske genom invandreriet. Men det är ju en annan fråga, men den är... Absolut. Kul. Nu får vi hoppas att ni blir lyckosamma i detta ert värv. Ja. Jag tycker det här är fantastiskt kul. Här sitter vi 1973, då åkte vi kolvarerna i Tinje, du och jag. Och när jag var resledare där nere. Och du gick på gympan och så, jag kommer så väl ihåg då, med flera andra lekarkompisar. Och det var ett jäkla härligt drag. Och det var ju hela tiden också, lägg till goda vanligt. Vi predikade ju inte någonting, vi körde ju. Kände du filosofin då? Ja, jag skrev med ett specialarbete i gymnasiet. Jag gick Norra Latin och gick ut då ungefär 73 när vi såg sig till. Och jag skrev med ett specialarbete i filosofi med titeln Val, ångest, alienation. Oj. En studie i 1900-talets existentialistiska filosofi. Det kan man tycka är jävligt pretto om man är 20 bast. Och läste in mig på allt vad Martin Buber och Sartre och Kierkegaard och allt hette. Så att det hade jag ju med mig, liksom idén kring detta. Camus naturligtvis och så. Och det har vi sen har ju levt vidare. Men kände du att det var något i Johans gympa där? Ja, som, ja, det var verkligen mycket av den varan där. Det var ju riktigt kul alltså. Ja. Jag såg ju det där som mitt eget lilla barn som man ville få växa, utvecklas och ta hand om på. Det är intressant om man jämför utvecklingen med paddel och Friskis och Svettis. Mm. Med paddel som rusade iväg här och nu är det mer paddelkonkurser. Ja. Och sen samtidigt så var väl det här, jag vet inte, jag hade inte sett det tidigare. Jag ville ju fylla det här tomrummet mellan det sjuka och det friska med en form av kedja av aktiviteter där människor av egen kraft kunde klättra från minus eller osundhet upp till vitalitet och god hälsa. Och därför kom det ju att heta Friskis och Svettis. Och jag har ju alltid fortsatt att jobba med det, men bara som modell, inte för att egentligen fortsätta. Jag är ingen imperiebyggare utan idébyggare och du är ju fantastisk också som idébyggare utifrån hela det konceptet. En slags sluss också. Ja, det är en mycket fin sluss. Ja, ja. Kul. Ja. Kul. Jag blev helt berörd. Jag kände lite grann att tårarna började komma här ett tag. Och tack Claes. Ja, det var underbart att få sitta här tillsammans med dig. Och höra din historia som sagt. Kul. Tack så mycket.